Jag ska teckna funktionen som visar hur kostnaden Y beror av vikten X hektogram. Okej, okay, jag ser här att om jag har ett hektogram så är kostnaden 5 kronor. Och 2 ger kostnaden 10. 3 ger kostnaden 15. Så för varje steg jag ökar i X-led här så ökar Y-värdet med 5. Så det betyder att med K är lika med 5. Tänk nu på att k-värdet är detsamma som förändring i y-led delat med förändring i x-led. Sådär. Så k-värdet är 5 så y här då det är detsamma som 5 multiplicerat med x. För x var vikten i hekto och 5 det är hur mycket vi ökar sådär. Så här har vi funktionen y är lika med 5x.